Hon är på den nya versionen. Hon är mål fin. Det tar ju två sätt att komma in i grejen. Vi får swisha Staffe så det är Staffe när han kommer. Thank you.
Thank you.
Jajamän, alldeles gammal. Det är så här. Ja, okay. Ja, men det är klart. Ja, ja. Ja. Det stämmer. Som vi har varit igång med. Jag vet inte vilken barn den är. Den är nere i... Varför handlar pilsen bra dit? Ja, bra bara åtta. Ja. Vilken ja, barn? Det är alltid kul att lira. Det är skönt att ha något att göra på dagarna. Ja, ja, okej. Okay. Det är inget att göra. Jag får inte vara... Nej, jag är ju säljare precis som grabbarna. Ja, ja, ja. Jag åker runt lite med bilen ändå. Ja, jo. Jag har lite soppa. Precis. Ja, precis. Det finns där lite bil. Också. Men det är ju så här, vi får inte... Eller vi ska inte vara ute hos kund. Rättare sagt. Ja. Så att det blir ju lite så här, det blir svårt. Dubbelt. För det är helt, inte helt enkelt. Men har jag har fan inte 40 timmar på kunden att göra här. Det är det. Mera det hänger på. Jag ska möta de två längst bort nästa vecka. Ja, i seriespel eller? Nej. Bara samma vanligt. Blandad kompott på den där paddelgrejen så har vi hoppat av den. Så bara gruppspelet var ganska tråkigt. Ja. Det är såhär, ja. Vi mötte Bauhaus. Då är det klart att 20 minuter är det 16-16. Sen skulle du bara rulla. Så tror vi sedan sista med 16. Så jag tror vi fick ett igen. Inget roligt. Det blir såhär, men det är... Då hade de ju alltid en B-klass och A-klass. Jag vet inte fan om de hade det då. Då är det ju det. Men. Så många olika typer av tävlingar. Ja, men för sen vet jag att när vi spelade ett av ett slutspel så mötte vi Eriksson. Mm-hmm. En kille som jag vill. Han har spelat med honom också. Framförallt så jag brukar se honom när jag hade en jämthet i det. Han är vansinnig. Så där åkte vi på rås istället. Så han tyckte att det var skitvårt att möta oss. Nej, men det var så jävla olikt. Ja, men så torskade jag precis. Ja. Det är sådär. Men brukar du och Matte lira mycket eller? Nej, jag lirar. Det är ju Ken och jag som spelar. Ja, ja men du vet, jag brukar få rycka in där ibland. Ja, precis, precis. Om något tunt. Precis. Det är de som lirar där. I Spången. Mm. Jag lirar ju någon gång. En gång var det jag som gav. Mm. Jag tror att de klarade sig. Ja, jag tror att de fick behålla sin plats i sexan under de åren, trots att de inte har spelat ut. Ja, precis. Ja. Ja, men för jag har en polare till mig, vi lirar femman. Vi är också så här, vi är på gränsen. Ja. Svårt, vi torskar två år, 7-5-6-4. Liksom. Ja. Då blir det ju 5-1. Det är ju så här, 5-1. Ja, precis. Men då är det ändå tight game. Nej, det var ju svin-tight. Vi hade 40-0 och 6-5. Så att det var, men det var bara så här, även klantigt liksom. Ja. Men, vad fan gör det? Torsk i torsk. Ja, jo, men det är ju det liksom. Jag vet om det blir för ofta bara. Ja, men vi har haft några sådana nu. Vi har haft tre rad och vi har haft 5-1. Och vi har torskat liksom tiebreak och 6-4. Liksom. Ja. Det är
Det är annars jäkligt roligt. Ja, ja, ja. Otroligt, alltså det är otroligt mycket bra folk som lirar. Mm. Igår lirade vi mot en tjej och en kille och tjejen var jävla mycket. Var det en tjej? Vi har två lag med svenska tjejer. Alltså, vi har tre tjejer i hon igår. Man blir lite spakad av en tjej. Man blir inte riktigt kanske så här fylla alla gånger. Jag vet inte vad det är i huvudet. Ge och bita om. Ja, men så är det ju. Den här tjejen hade en vansinnigt bra på den, så vi fick spela verkligen konstant. Plus att det är ganska skönt, det var ganska kort, så det gick alltid upp ganska högt. Så visste man att hon skulle gå ner på den här. Men han hade lirat ganska, jag skulle tro att han hade lirat ganska högt, för han var jävligt och det här underlaget också. Man kommer lite fel, så det är ganska hardt. Ja. Och på något sätt så gillar jag den här bättre än Spanien. Ja. Och även Zlatan. Ja, jag gillar ju hellre Zlatan. Spanien tycker jag faktiskt har växt. Vi tänkte på det igår. Jag har ju lirat här ganska mycket sista tiden. Det som skiljer ganska mycket. Det är glaset. Jag skulle säga tvärtom. Det är så jävla långsamt. Bollarna går ju i glas och sen kommer de inte tillbaka. Ja, men fastnar ju. Ja, men kommer de inte skruva. Men är det bara en vanlig snäck? Ja, det stod ju här. Ja, där. Jag tyckte det skilde ganska mycket. Och han sa det efteråt också. Jävla vilka dåliga glas de. Ja. För där kan man ta i, alltså där kan jag ta i hur mycket som helst i stort sett, och den är alltid inne. Ja. Här skickar du till den, då är du ju borta, då är du ofta ute. Så att jag tycker det är inte ganska mycket. Jag tycker den är ganska snabbt. Ja, jag gillar ju den. Sen gillar jag ju Europa, det har ju sin sak. Det är ju trevligt, så vill man ju vara där. Ja, just det. Jag sagt, du bor här. Ja, jag bor i Nacka, så att jag kan lira där också. Den tycker jag är värdelös, för att den är alldeles för kopplig. Det är lågt på tag, så det blir så jävla snabbt att spela. Ja, det är ju rent kallis. Ja, men snur på liksom. Det är fan 4 meter på det. Det går inte att göra med. Nej, det är väldigt bra. Det var så tidigt på morgonen också. Vi börjar det här pang-pang-spelet direkt. Ja, det går innan. Ja, det är bra. Själva. Du får sova på det här. Du har käkat på det här. Ja, de går och sköna. Ja, det är dock lite halen här idag. Ja, vad är det för sällan? Nej, det är ju fint. Sula, han är bästa. Det där är ju snart, du har det bättre än det där får du inte. Nej, det är lite sjukt. Ja, jag tycker om det. De säger att de där är de bästa, de här är lite bättre. Ja, okej. Kanske ska få olika än. Mina knän. Ja, men det kan du göra.
faktiskt i 3 veckor så blir jag fått grejer till dig. Nej. Ja, vadå? Erik. Nej. Jag ställer han mejlar mig i förmiddag. Jag satt i datorn. Jag bara har en servis i datorn där. Thank you.
Thank you.
Thank you.